Hej allihopa, nu är det snart jul igen. Och det är ju den här högtiden som kanske är mest traditionsbunden. Vi ska kolla på Kalle Anka klockan 3 på julafton och vi ska få vår ris à la Malta till efterrätt. Men har du koll på hur mycket vi egentligen konsumerar och handlar julklappar för varje år? Och vet du att vi faktiskt skulle kunna simma i all den julmust som vi konsumerar? Det här kommer du att få koll på bättre i dagens program, då vi ska ta julen i siffror. Det är ju mycket som är osäkert nu i och med att vi har pandemin och sen hade vi nyligen Brexit och dessutom presidentval. Och alla de här sakerna skakar ju om lite börsen. Men Svensk Handel brukar alltid göra en bedömning på hur mycket vi svenskar kommer att spendera på julklappar varje år. Och i år 2020 så har de estimerat att vi kommer att spendera 21 miljarder kronor. Hur mycket är då det här? Jo, regeringen la fram ett budgetförslag för 2021 på hur mycket vi ska satsa på grön återhämtning. Och de ville då satsa 10 miljarder. Det innebär alltså att vi spenderar dubbelt så mycket pengar på att köpa julklappar än vad regeringen gör på att vi ska göra den här omställningen till ett klimatneutralt samhälle. Man kan också säga det att varje person inte ska spendera 62 kronor i veckan på vårt favoritgodis utan istället tillsammans då lägga det här för att få dubbelt så mycket pengar till klimatbudgeten. Det man har sett är att många gick och handlade julklappar redan på Black Friday eller Black Week. Och man tror också att det här var ett sätt i år att kunna sprida ut julklappsinköpen över längre tid just för att man inte ska riskera att trängas i butikerna. Och man kan ju tänka sig det här att vi kan ju inte spendera pengar på utrikesresor i år. Och då borde vi väl ha mer pengar att spendera på andra julklappar. Och man tänker därför att det borde bli ännu mer inköp i affärer och i detaljhandeln. Men faktum är att man estimerar att det kommer inte bli så mycket mer. Och det beror på att man dels inte vill gå till butiker och allt fler butiker håller också stängt. Såklart runt om i världen, en del är ju nästan i lockdown. Men också det faktum här i Sverige att många upplever pandemin som något väldigt negativt för ekonomin. Och att Sverige befinner sig i en kris. Och därför så minskar också köpbehovet skulle man kunna säga, eller rädslan för att köpa ökar. Och därför så tror man att det kommer att bli plus minus noll och att vi inte kommer att köpa mycket mer än tidigare år. Det man dock ser är att fler beräknar att de kommer att göra större delen av sina julklappsinköp via nätet eller på nätet. Och förra året så beräknade man att det var ungefär 35% som tror att de skulle göra mest av sina inköp på nätet. Men i år beräknar man att det är 46%. Men vad är det då som är viktigast för oss på julen och gör själva julstämningen? Jo, det är att vi får vara med vår familj och våra vänner. Det tycker 58%. Men under pandemin kan ju det här vara lite svårt. Det kanske till och med är så att man inte kan fira med sin familj. Och då är det ännu viktigare att man fokuserar på de grejerna som också är viktigt för oss. 55% tycker att julmaten är extremt viktig. 40 tycker att det är julpyntet och sen är det 31 som tycker att julgranen har stor betydelse. Julpynt. Det visar sig att 79%, det vill säga 8 av 10, gillar att ge presenter och att det ger dem mycket glädje. Medan det är 56% som gillar att få. Så om du vill få en riktigt bra jul så ska du alltså nu jul, det låter lite klyschigt, snarare ge än få. För då får du mer än vad du får ifall du enbart får och inte ger. Vi gillar också mat under julen. Förra året, 2019, spenderade vi över 200 miljoner kronor på julskinka. Och i Sverige så slaktas ungefär 2,9 miljoner grisar varje år. Och skulle alla de här julskinkorna då läggas på en rad så skulle det bli ungefär 65 mil. Det är den sträckan vi har mellan Malmö och Stockholm. Vi dricker också en hel del. Den julglöggen som vi dricker är 5 miljoner liter totalt. Och det här motsvarar 91 fyllda lastbilar på 55 kubikmeter. Vi dricker också en hel del julmust, 45 miljoner liter, och det här skulle motsvara 818 såna här lastbilar. Så där då har du fått höra lite siffror kring julen. Och då tänker du kanske, behövde jag veta det här Frida? Vill du att jag ska få dåligt samvete? Nej, jag vill snarare att du ska tänka lite på vad det är du köper för klappar och tänker också lite på klimatet och miljön och vad som kan vara ett bättre alternativ. Det som är positivt är att hela 50% faktiskt tänker på de här frågorna när de inhandlar julmaten och 40% när de handlar sina klappar.
Jag hoppas att du tyckte dagens video var extremt intressant. I sådana fall tycker jag den är värd en tummen upp. Och jag vill även höra vad det är du inte kan leva utan på julbordet. Skriv det här nere. Och berätta också ifall det var något av det här som var chockerande eller nytt för dig. Ha det så jättebra, så ses vi säkert någon gång då. Innan jul också. Ha det så bra. Hej hej. Jag skulle glömma att du sa alltså, skulle jag vara det helt natt så kan du hålla det där lys. Ja. Oj, vad mycket.